Det är lite roligt. Denise, var det bussen eller tåget? Vilket tåg! Det kommer klockan 7 minuter därifrån. Vad är klockan nu då? Klockan är 21. Det är ditt fel! Vi måste vara ett taxi. Släpp mig! Har du kul med det här? Ja. Jag får gå och kolla taxi då. Vi kan gå på fråga. Vi kan gå på fråga. Hanna, ge din jag slår dig.